Hej allihopa! Vi tänkte prata lite förlossning i det här klippet, eller i veckans avsnitt. Ja. Och idag så blir det liksom 2 veckor, så tiden har gått lite fort. Och vi tänkte väl berätta lite kring förlossningen, hur det gick till. Och det kanske inte hela historien, men nej, lite grann. Det var lite långt, men lite bara hur det kändes och så. Och vi kommer båda två skriva en förlossningsberättelse var på min blogg, om vi inte redan har gjort det när ni ser det här klippet. Så ni kan kika på gabrielajoss.com så kommer det finnas där. Men det började i alla fall den 19 oktober, dagen efter jag hade beräknat födelse. Och då kände jag, alltså började jag känna värkar. Redan på morgonen så gick slemproppen, så det började egentligen redan på morgonen, den 19. Då kom det ut att man blandade slem när jag gick på toa på morgonen. Och då kände jag att nu börjas det typ. Och vi hade även ett barnmorskebesök den morgonen. Och barnmorskan sa också att du förmodligen skulle sitta igång ganska snart. Ja, och det gjorde det också, för att samma kväll eller samma eftermiddag så började jag få verkar. Och det var ganska länge mellan verkarna till att börja med. Det var nästan en timme mellan verkarna. Så jag trodde att jag inbillade mig. Och det var inte så här jätteonda verkar. Och Fjodor var på jobbet, så jag smsade liksom hela tiden. Bara, nu har jag verk. Och mellan verkarna så kände jag typ, men jag inbillade mig bara, så då skrev jag det också. Jag bara, nej men jag hittar bara på det liksom. Alltså bara för att när verken väl kom så gjorde det jätteont, men under tiden som jag inte hade någon verk så kände jag ingenting. Så då tänkte jag hela tiden att, det var säkert bara magknip typ eller någonting. Alltså såhär, jag inbillade mig nog. Men det var verkar. Och sen mot kvällen så började de komma lite tätare. Och vi började fundera lite på hur vi skulle göra. De var fortfarande inte, vad är det, 10? Ja, det var kanske 10 minuter, en kvart emellan. Ja. Och då fick jag ett så här jätteroligt infall, typ att vi skulle både springa i trappor och sola solarium och vara lite så aktiva som möjligt. Och klockan var typ så 10 på kvällen. Men då började vi springa lite i trappor, så man fick sola solarium, sen sprang vi lite mer i trappor och så här. Och då kom de igång lite mer. Så runt typ 12 på tiden på natten, då bestämde vi att vi skulle åka och lämna hundarna på hundhotell. Så att de skulle få vara på ett tryggt ställe när förlossningen väl drog igång. Så då åkte vi och lämnade dem. Och under tiden som vi åkte i bilen så började ju verkarna verkligen så göra riktigt ont typ. Och då var det också ganska precis strax under 10 minuter mellan verkarna. Ja, precis. Och då ringde vi också förlossningen flera gånger och kollade. Och då sa de att vi kunde komma in. Så då åkte vi in sen efter att vi lämnade hundarna. Och då var jag öppen typ 2 centimeter eller någonting. Så det var ganska liten. Men vi fick stanna över natten. Så vi sov ett par timmar där. Från klockan 4 på morgonen till klockan 8 typ. Sov vi på förlossningen då. Sen kollade de igen på morgonen. Då hade jag typ öppnat mig till 3 centimeter eller någonting. Så det gick ganska långsamt. Och jag hade verkat hela tiden, liksom var 10 minuter. Så det var verkligen alltså tungt att ha ont så pass mycket. Men då åkte vi hem igen i alla fall. Vad gjorde vi sen? Vi gick och la oss typ. Ja, vi gick och la oss och sov ett tag. Ja, vi gick och la oss och sov ett tag. För de sa liksom att vi kommer behöva mycket krafter och mycket energi typ. Så då somnade vi. Så köpte vi pizza. Och åt. Och sen började de verkarna komma ganska direkt. Sen började de komma ordentligt. Och det var verkligen, då var det såhär onda verkar. Jag var tvungen att ställa mig upp ur sängen liksom. Och stå och såhär vagga mot byrån typ. Och Fjodor masserade mig liksom på ryggen. Och alltså eller såhär i ryggslutet. Och det var verkligen så här en fruktansvärd smärta. Och jag fick med en sån här stora Alvedon från förlossningen som jag tog. Men det hjälpte inte så mycket. Men ja, vi försökte göra det mesta för att lindra smärtan hemma i alla fall. Och då var det redan den 20 på kvällen då. Mm. Ja, och då bestämde vi oss för att den natten att åka in. För att då hade jag alltså fruktansvärt ont. Jag kunde liksom knappt vara mänsklig typ. Alltså det gjorde jätteont. Jag bara grinade och stod i duschen med varmvatten. Och det var verkligen, det jobbiga var inte smärtan. Det jobbiga var liksom att den hade pågått under så pass lång tid. Det var verkligen så här psykiskt påfrestande att ha förverkat liksom så många timmar. När vi kom tillbaks dit så fick vi en undersökning igen och hon var fortfarande uppe 3 cm och då fick vi ett val, antingen skulle vi sätta igång den mer eller så skulle vi sova. Ja, och då bestämde vi oss för att sova, så jag fick en sån här morfinspruta för att kunna sova. Och jag kände liksom smärta på problemet, men jag var som där borta i huvudet, så jag lyckades ändå typ däcka på något sätt och lyckades sova några timmar. Men jag vaknade varje verk i alla fall och liksom kände bara shit, nu har jag verk. Men det var inte på det här sättet att jag ställde mig upp och typ hålla i någonting. Ja. Och sen så typ på morgonen, vad hände då? Då kom det in en barnmorska och så sa hon att nu idag så blir det en bebis liksom. Mm. Och vi bara, men vadå blir det en bebis nu? Typ. Hon bara, jag tänkte typ att vi kollar hur öppen du är och sen i så fall så spräcker vi hinnorna och sen så. Så att vi liksom sätter igång det. Så då fick man lite såhär, vi skulle få barn typ. Att vi skulle få barn den dagen liksom. Det var ganska stort. Det var den 21 på morgonen. Då var det 5 cm öppet. Ja, då var jag 5 cm öppet. Och jag blödde ganska mycket också. Vad hände sen? Då fick vi flytta oss till ett annat rum. Eller vi åt frukost typ. Ja, vi åt frukost. Vi åkte till Varberg till BB där. Och där kunde man såhär hyra familjerum typ. Eller det innebar typ att pappan också fick äta frukost och såhär. Så köpte vi det. Och sen så åt vi frukost. Och sen blev vi flyttade till ett större rum. Och det var liksom det rummet som jag skulle
födda i, så det var verkligen typ högtidligt att komma in i det. Och så var det så ett jättestort rum och ett stort badrum och typ, ja, lustgas som hängde där. Det var verkligen så här, ja, men lite så här, ja, nu är det dags typ. Ja, och så fick jag den här rocken på, eller den hade jag den på kanske. Ja, nu var det runt där och det hände, ja, hon gjorde hål på hinnorna. Sen gjorde hon hål på hinnorna. Sen gjorde hon hål på hinnorna, och det var så läskigt, det var så här jättelång mål typ som hon så här körde in. Alltså. Ja, det var en... Det såg lite som en virksticka. Som en virksticka typ. Ja. Och sen så gick ju vattnet då, men det var inte så mycket vatten. Det kom bara lite grann. Nu är lillkillen hungrig här, så vi får prata fort. Nej, men då gjorde de fart på hinnorna och då hade bebisen, eller Jinsen, bajsat lite i vattnet. Så det var lite så här grönt typ. Och ja, efter det så körde förlossningen igång ordentligt. Och jag födde helt utan smärtstillande, eller helt utan bedövning. Ja, det var bara... Vi körde bara lustgas på typ lägsta nivån hela vägen. Och nu låter jag som en sån här som typ vill skrämma folk från att föda barn. Men då har det värsta jag var med om ett liv smärtmässigt. Men själva upplevelsen var väldigt så här häftig. Alltså det var extremt häftigt och vi var verkligen ett jättebra team. Eller i början var Fjodor lite så här borta typ och visste inte vad jag skulle göra. Men han kom igång ordentligt där, alltså mot slutet när jag hade så fruktansvärt ont. För jag skrek liksom in den där lustgasmasken och det var verkligen så här panik ett tag. Men vi tar nog en paus och så klipper vi till nästa. Ja, vi tar en paus och så får vi mata bebisen och så får vi fortsätta filma smart. Jag tänkte att vi fortsätter berätta lite härifrån. För vi har lite, eller inte gnällig bebis, men han vill vara i famnen och så. Så vi fortsätter filma här. Nu som sagt så födde jag helt utan smärtlindring förutom lustgas. Och den hade jag på lägsta nivå väldigt, väldigt länge. Fram tills typ jag började krysta i princip. Så det var smärtsamt. Men det var jättevärt det. Och sen fick jag upp den här lilla filuren på bröstet. Och han var väldigt grå och hade fostervatten i hela lungorna, så de slog honom jättehårt på ryggen och på rumpan och så jag frågade flera gånger, jag bara, okej, kommer han dö typ, jag var jätterädd, och jag var helt borta också av all lustgas, och sen så då fick jag sy 2 stygn och då skulle jag också ta lite lustgas och då svimmade jag, det var också väldigt roligt, eller det var så väldigt speciellt typ, för att jag kommer ihåg att allt bara ekade och så var det helt svart typ, och men känslorna kring förlossningen i allmänhet är typ att, jag skulle jättegärna göra om det men samtidigt inte typ, det är lite så skrittlande förtjusning. Jag vill föda fler barn och jag vill nästan ha fler bebisar nu, för det är verkligen det mysigaste som finns, men jag vill typ inte föda dem. Samtidigt vill jag det. Jättekonstig känsla. Men Fjodor var världens bästa stöd. Jag hade aldrig klarat utan honom, och särskilt inte utan smärtlindring. Man kan nästan säga att han var lite min smärtlindring. Han satt och matade mig med godis mellan verkarna och höll min hand och masserade min hand, och där i slutet så hängde jag på honom och skrek i hans öra liksom. Så barnmorskan sa till mig, hon bara, du får inte skrika så högt i hans öra för han kommer på tinnitus. Så ja, det var en häftig upplevelse och jag gör gärna om det i framtiden. Men inte just nu, på ett tag i alla fall. Och mannens historia. Nej, men Fjodor har lovat att skriva en förlossningsberättelse på min blogg, eller hur? Jag tänkte skriva ihop någon litet. Så ni får kika där. Men hur kändes det att se mig ha så ont då? Det är nog det värsta jag har gjort i hela mitt liv också. Det är så frustrerande att vara där och inte kunna göra någonting överhuvudtaget egentligen. Fast det gjorde du, det gjorde jättemycket. Du var världens bästa stöd verkligen. Jo, men jag kan ju inte ta bort smärta. Nej, jag kan tänka mig att man känner sig väldigt maktlös, som vi sa innan förlossningen, att det var så du upplevde det, eller att det var liksom... Ja, jag ville själv dö när jag såg det. Hur kändes det när han kom upp då? Eller när han kom ut? Eller när de sa typ såhär, nu ser vi huvudet typ. Det var hur skönt som helst. Jag visste att det inte var så länge kvar. Och det var det inte heller. Hur många krystverkar tog det efter att huvudet var ute då, tills han kom? Det var ju bara en. Var det bara en? Ja, det var bara en. Men efter att man såg huvudet tror jag det var 4. Så det gick ändå fort nu med krystandet, va? De värsta verkarna. Jag är jätteduktig på att slappna av. Ja, jag försökte verkligen. Och jag försökte lyssna på dem. Men jag lyssnade verkligen inte så mycket på barnmorskan, utan det var Fjodor som... Jag upprepade allt. Ja, han upprepade allt barnmorskan sa, för jag lyssnade bara på honom. Jag märkte ju inte så mycket folk det var i rummet, för det var ganska många i rummet. Ja, men i slutet kom det in 3-4 barnmorskor. Ja, men det var verkligen världens bästa. Men det gick väldigt bra i alla fall. Mm. Jag kommer ihåg mot slutet, så det var nog enda gången som hon sa att hon ville ha, eller hon pratade. När jag var öppen 10 centimeter, jag bara, jag ville ha epidural. Nej, men då såg man ju redan huvudet. Jag var ju på väg att komma in. Men hur kändes det att få hålla honom första gången då? Det var jättespeciellt, han var så mjuk. Han är så len liksom. Runt hela honom för att kunna lyfta honom. Hur mycket vägde han då? Han vägde jättemycket. 3990 gram. Och hur lång var han då? 51 cm lång. Och han har växt på sig bra nu också. Mm. Och han äter jättemycket. Han äter jättemycket. Hans mage blir som en ballong när han äter. Han älskar bröstmjölk, den här killen. Det är nästan lite läskigt. Nej, men han växer så det knakar. Men känner du dig lycklig då? Eller var det som du trodde på barn? Det är mycket bättre. Du var det? Mm. Mm. Jag känner också så. Det är verkligen livet börjar nu liksom. Nu är det på riktigt. Vi pratar redan om fler barn, fast vi får se hur det blir. Det var väl allt för oss i det här avsnittet. Det blev lite kort igen som vanligt, kanske lite flummigt eftersom att vi är trötta. Nej, vi är inte så trötta. Vi sover ganska bra på nätterna. Men man är ändå ganska trött av barn.
på något sätt. Men ni får jättegärna följa oss på Instagram. Där lägger vi upp massa gulliga bebisbilder och massa gulliga bilder och massa roliga goda bilder. Nej, ska jag med. Jag vet inte vad vi lägger upp. Vi lägger upp massa roliga bilder i alla fall. Och vi heter Fjodor Joss och Gabriella Jostar. Och ja, vi hörs nästa vecka i ett sista klipp. Så ni får ha det så jättebra så länge. Så hörs vi sen. Hej då!